Hörrni, i helgen så gick en hårresande festival av stapeln i belgiska Borsjo där man hyllade den klassiska hockeyfrissan. Ja, den tveksamma frisyren, estetiskt sett i alla fall, fick i Sverige sitt namn efter att den var populär just bland hockeyspelare. Men i Danmark där kallas den helt enkelt för svenskehår, ja. Jesper. Och så här berättar en av festivaldeltagarna om varför hockeyfrillan är så betydelsefull. Complètement aujourd'hui porter la coupe mulet c'est vraiment afficher sa liberté et inviter à les creuser derrière les apparences. C'est dire voilà moi je suis un individu libre penseur, je me suis dégagé des conventions notamment esthétiques et je revendique de penser pour moi forcément. Nej, jag visste inte att hockeyfrillan betyder frihet och liberté och så vidare. Hade du mycket frihet på 80-talet och 90-talet? Definitivt. Du ska alldeles strax få se exempel på det. Men först vill ni se ikonerna bakom den här hockeyfrillan på 80-talet då. Vad sägs om de här rackarna? Ja, vi har ju helt enkelt Michael Bolton, Eddie Van Halen, Tommy Nilsson och så hockeyliraren då, Jeremy Jagr, som nästan personifierar det. Kolla Tommy Nilssons bur där, helt galet. Ja, och där har vi Jaromir Jagr. Ja. Och tala om hockeyfrillan. Ja, vad säger som den då? Den största stjärnan av dem alla, ja. Jesper Börjesson. Ja. Men det är det där en äkta hockey? Ja, men titta, det är i alla fall 1,5 decimeter häng där bak. Nej, men jag tänker så att den borde varit lite längre där bak. Ja, okay, ja, men det är för att jag har ljust hår och vit skjorta, men det var några decimeter där. Jag är lite tveksam, det är lite mer krull... någonting. Jag kallar den hockeyfrilla i alla fall. Och jag var stolt att vara bära den då, i alla fall. Superfin. Ja.